Det finns mycket som inte finns på andra ställen, typ ortopedingenjör. Även så här, biomedicinska analytiker finns inte heller på jättemånga ställen, så att det ser jättebra ut. Jag är väldigt nyfiken på programmen inom ekonomi och marknadsföring och funderar väl på att studera vidare inom det. Jag vill plugga till just design. Så för att det är intressant, lite med designer och teknik. Jag kommer från Ängelholm och jag vill plugga globala studier. Jag är väldigt intresserad av människor och olika kulturer och vad vi kan göra för att världen ska bli bättre. Det ser fint ut. Lokalerna ser väldigt fräscha ut. Jag tycker JU verkar jättehärligt. Väldigt positivt. Överraskad. Det var bara en härlig känsla när man kom in genom dörren och man kände sig väldigt välkommen. Jag visste inte att högskolan ligger så nära stan här. Ja, det är väldigt bra att vara nära. Det är en gemenskap här som känns ganska bra tycker jag. Alla är väldigt engagerade och sådär. Det känns som man blir sedd.